Välkommen till Logistikpodden. Om logistik, transport och supply chain management. Varmt välkommen till Logistikpodden. Och det här är ett specialavsnitt. Nina har fått förmånen att träffa 5 olika författare som alla har skrivit böcker om logistik. Och i dagens avsnitt får vi lära känna Lena Kossila som har skrivit boken Cirkulära materialflöden i praktiken. Hej och välkomna till Logistikpodden som ska bjuda på ännu mer inspiration idag i form av en bok. Med oss har vi Lena Kossila som har skrivit boken Cirkulära materialflöden i praktiken. Varmt välkommen Lena. Tack så mycket. Kan du berätta lite för lyssnarna vem Lena är och hur det kommer sig att du skrev just den här boken? Jag är en IT-konsult, jobbat inom affärssystem och halkade redan från början på produktion och logistiksystem. Som jag nu jobbat med i typ 35 år. Och inom detta har jag sett väldigt mycket olika företag inifrån och utifrån. Allt från stålverk till läkemedel och leksaker till pappersproduktion och allt. Och jag var här, ja, jag tänkte att jag måste hålla på hitta på någonting nytt. Jag fick en föreläsning av en 6-åring om klimatfrågor. Tänkte att jag måste också kunna göra något. Så började jag där ungefär och anmälde mig på ett par konferenser om cirkulär ekonomi. Och där presenterades en massa som skulle kunna passa för logistik. Men jag var den enda, jag var helt den här svarta fåret som den enda som jobbar med inom logistik och IT i de här sammanhangen. Så jag tänkte här skulle jag kunna faktiskt göra någonting och visa. Tanken är att visa liksom vad redan fungerar. Det finns faktiskt jättemånga företag som redan jobbar inom cirkulär ekonomi. Fast det är inte så många som håller fram det här. Så att det är där jag såg en mission då. Så just nu är jag inne på en fortsättningsdel också. Så. För i boken så får man ju 12 fallbeskrivningar, precis som du var inne på. Och det är allt från stora företag till mindre företag och produkter och material. Hur har du samlat på dig den här informationen? Jag ritade en karta. Efter det här, de här konferenserna jag skrev jag några artiklar till Intelligent Logistik. Och intervjuade bland annat en forskare om detta. Och sen ritade jag en karta. Så här uppfattar jag att så här skulle cirkulär ekonomi se ut som helhet. Och sen började jag tänka vilka företag skulle kunna finnas här. Och sen utgick jag ifrån också... EU har en handlingsplan för cirkulär ekonomi. Så vilka områden tar de upp? Och sen försökte jag fylla kartan och tänka vilka företag kan jag tänka mig finns här. Och jag letade hit och dit och jag känner ju rätt många företag. Och utifrån det här så hittade jag liksom de och de ska jag kunna intervjua. Och för att kunna ha något att prata om så måste jag vara tvungen att läsa på. Så jag har läst på så in i bängen, kan man säga. Och av de här företagen, var det de 12 du intervjuade eller intervjuade betydligt fler och valde ut de här? Jag intervjuade dem i huvudsak, men jag hade ju några andra som jag också frågade. Så jag hade ett antal alternativ, men det landade på de här. Var det något som du tyckte var extra spännande eller som gjorde dig mer förvånad än någonting annat när du jobbade med den här boken? För varje företag jag intervjuade så mötte jag helt nya frågor som jag inte visste. Så att jag lärde mig varje gång någonting nytt. Och exempelvis nu ett företag som heter Accus som tillverkar skyltar nere i Malmö. Liksom sådana reklamskyltar. Så där fick jag en hel lektion i cirkulär design och vad det innebär. Vilket ledde till att jag skaffade böcker. Något som heter... Products That Last, som är en intressant amerikansk bok, eller holländsk bok egentligen. Så att det är, Och om man tar det här som exempel då, det här företaget som du hittade i Malmö, för du sa att de gav dig en massa ny information som du inte hade tänkt på. Hur hittade du dem från början? Det var via den här forskaren, professorn, som jag hade intervjuat och skrivit en artikel om. Så väldigt mycket, det ena har gett det andra. Och jag sa att min metod i den här är att jag
tar alla trådarna jag hittar och följer dem. Det låter, inom forskningen så kallar man det snowballing, det vill säga att man följer ett spår tills man kommer tillbaka egentligen, kan man säga, för början, och man tycker att det mesta börjar man känna igen. Så att om man intervjuar tillräckligt många personer tills man nästan vet svaren själv, då har man kommit fram till slutpunkten. Så att det låter ju liknande din metod. Ja, just det. Jag har läst själv lite konstnärlig forskning och tänkte att det här liknar det, men det, jag håller med dig att det stämmer nog med din beskrivning också då. Om du utifrån all information som du har samlat på dig, för just det här med hållbarhet och klimat är ju någonting som vi det senaste året har uppmärksammat mer och mer, och alla har förstått att vi alla måste agera och att vi måste göra det nu. Finns det några råd som du vill komma med till de som tyckte att men det här var spännande, de ska såklart läsa din bok, men var börjar man? Man börjar var som helst. Och det är väl budskapet även i det här Products at Last. Bara börja. Börja någonstans, var som helst. För att många företag har börjat i kafferummet. Men man kan också exempelvis gå ut och titta vad är det som vi kastar. Vad är det för avfall som går ifrån företaget och ofta vad vi betalar för. Och kan vi göra någonting av det här och kanske tjäna pengar på det. Så det är, liksom, det är typiskt sån här. Där vänder man väldigt snabbt en om ett pengaflöde. Och jag tänkte, vi var inne på att du hade varit på konferenser och där inte träffat andra logistiker. Men jag tänker, de du har intervjuat, vilken roll har de oftast haft på företagen? Är det hållbarhetsansvarig eller vd eller är det logistiker? Eller vilka är det man träffar som sysslar med de här typen av frågorna? Det är väldigt mycket hållbarhetsfolk som jag har pratat med. Och på mindre företag, exempelvis nu Akkus, de hade speciellt anställt projektanställd, en person som jobbade med detta då. Så det är sådana personer. Men min upplevelse är att frågan borde ägas av logistik, men idag gör man ändå inte det. Och utifrån all den information som du har samlat på dig, jag tänker din erfarenhet och bakgrund inom logistik och IT. Vilken potential, för jag tänker just när man gör den här typen av research så lär man sig massa nytt och man ser världen på ett annorlunda sätt än man har gjort innan. Vad finns det för outnyttjad potential runt omkring oss och hur snabbt tror du att vi kan ställa om och tänka mer cirkulärt? Jag tänker att det finns liksom, det är egentligen bara börja, om man börjar titta lite grund, att man liksom får lite nya ögon, så börjar man se saker i sin omgivning. Man går till mataffären och lyfter två burkar och tittar vilken av dessa burkar är mer cirkulär. Bara en sån sak. Och man ser ju också då, exempelvis just mejerihyllan är bra, för att där händer det en del grejer. Vissa producenter har tagit fram liksom nya förpackningar. Så exempelvis från, man har gått över från plast till mera pappersbaserade förpackningar. Man börjar någonstans egentligen var som. Det är det här, de här nya ögonen. Men sen menar jag, det är därför jag skriver, för att jag menar att det pågår väldigt mycket redan idag. Och att alla företag, de berättar inte vad de gör förrän i alla fall de har något verkligen som håller. Och att jag antar det finns ju både affärsmässiga funderingar kring det här, men det är företag som har liksom valt att vara såna här förebilder. Men sen har du väldigt många som vill inte, vågar inte. Eller också de bara inte tänker på att det skulle vara möjligt. Jag menar, det finns företag som har hållit på med de här sakerna i alla tider. Och idag kan de säga, ja men det här är ju cirkulärt som vi håller på med. Är det någon skillnad mellan stora företag och små företag eller mellan olika branscher? Eller skulle du säga att möjligheterna är lika stora oavsett? Man möter olika frågeställningar. Jag menar, små har ju kanske lättare att ställa om. Men stora har ju lättare exempelvis säkra liksom leveranskedjor på ett annat sätt och ha avtal. Så jag tror, alltså det här är typiskt som man hör på annat sätt. Det finns inte bara en lösning, utan det finns miljoner olika lösningar. Men om alla liksom går åt med samma grundtanke så kanske vi kommer någon vart. Så det finns ingen stor lösning utan väldigt många. Jag tänker just när det gäller förbättringsarbete så brukar man prata om att det finns två sätt att starta upp det. Det ena är motivation, det vill säga att man vill ta sig från ett problem, och det andra är motivation, att man vill ta sig mot ett hägrande mål.
Och ofta är det ju viktigt att man har någonting som kittlar lite, något som gör att man vill göra jobbet som den dagen innebär att utveckla. När du har träffat de här 12 företagen, vad är det som gjort att de har börjat sin resa? Jag skulle säga att det är också lite olika. Det här är ju exempelvis returpack, om man nu säger, som cirkulerar våra pantflaskor. Där finns en lag som styr allt det här. Och då är det ju deras grej. Men sen har vi ju andra, exempelvis Akkus, har ju tagit frivilligt på sig. Det var liksom ledningen tyckte att alla de här reklamskyltarna, när du har bytt en reklamskylt, någon hittar på att vi måste ha en annan logo, så ska alla stora elinstallationer som reklamskyltar är kastas. Och de tyckte inte det här kände. Och då bestämde de sig att göra någonting. Och för ett litet företag är ju stor ansats. Men sen på sikt kanske man har en, man får en annan position på marknaden. Så att det, både de här inre, och det finns många anledningar. Jag tänker i din egen tillvaro, har du efter att du har fått den här lektionen av 6-åringen och satt dig in i det, har du ändrat någonting i din egen vardag? Något som du tänker att, ja, men att jag inte tänkte på det där innan, det borde jag ju verkligen kunna bidra med. Ja, det kan man nog säga att jag har liksom saker. Men jag har blivit nog mer, jag äter nog mindre och mindre kött exempelvis. Fast det, å andra sidan säger, menar jag att i Sverige, vi har ju ändå, liksom, särskilt i norra Sverige, så det är väldigt svårt att odla exempelvis ärtor. Så här. Så att det är den, lokalt och detta, så jag har funderat mycket på de här sakerna. Men sen också, jag är ju agronom i grund och botten. Och jag har liksom lite såna gröna vågare, så jag har ju lite närmare till de här sakerna från början. Jag tänker att i din bok så tar du också upp ett antal olika begrepp och modeller, och ett av dem till exempel är avfallstrappan. Skulle du kunna säga några ord om vad är avfallstrappan och hur kan man använda den? Avfallstrappan är exempelvis nu, säger de flesta kommunala sophämtning kan man säga, eller de som är ansvariga för avfall, använder det för att få konsumenterna att förstå att om man återanvänder exempelvis kläder istället för att kasta kläder som man inte tycker om i soporna, brännbara sopor, istället för att lämna dem till återvinning eller reparera dem, eller till att börja med inte ens köpa de kläder som man inte kommer att använda. Så tanken är att det som är längst upp på trappan är liksom det som är bäst. Och det absolut längst ner är det som måste krävas ner i soptippen och så kallat deponeras och kan inte göras någonting med. Så det här är pedagogisk modell. Så att det är lite värde vad man kan göra av det i de cirkulära systemen som bestämmer var man befinner sig på trappan. Ja, i min nästa bok har jag ju egentligen gått vidare från den här värdekullen som jag kallar Value Hill. Som betyder egentligen liksom från företagssynvinkel. Avfallstrappan är mer som, kan man säga, som jag säger, konsumentverktyg då. Visualisera för konsumenten. Vad ska du göra med din grej? Men från företag är ju liksom, vi har ju, vad ska vi säga, logistikkedjorna har ju skapats för att bygga värde i produkter. Och med logistikkedjorna hittills har ju inte varit intresserade av att behålla det här värdet i produkterna. Eller fånga upp värdet i produkter som inte längre behövs. Så det här värdekullen beskriver det då på ett ganska bra sätt liksom. Och då, och till slut så ska man se till att man i alla fall återvinner materialet. Men återanvända och reparera och sköta om produkter som redan finns är ju naturligtvis det bästa. Ja, där hörde jag faktiskt om ett företag, och det finns säkert flera företag som gör det, men just som samlade in äldre herrskjortor som hade blivit så där mjuka och sköna i kvaliteten och sydde om det till bebisplagg då när de kasserades. För ofta är det ju kragarna och manschetterna som är de som blir slitna först, medan resten av skjortan kan vara väldigt fin och just då vara som allra mjukast och gosigast. Så att det finns många idéer bara man börjar tänka på dem, tror jag. Mm, precis. Men jag tänker din bok, vem har du tänkt ska läsa den här? Vem vänder den sig till? Det var ju ursprungligen tänkt som skolbok för universitet, högskola. Men det har visat sig att gymnasieelever har tagit och gjort arbeten utifrån det. För att diskutera exempelvis matsvinn. Och det kan man göra med närmaste butik. Och jag har kompisar också som inte alls är i branschen som har läst och säger att det går att läsa den från början till slut.
Men jag tänker att ett företag som vill bli lite mer, man kan ta boken och läsa ett kapitel eller något kapitel. Du behöver inte läsa i följd. Du kan ta vilket som. Och fördjupa där och sen se om man hittar mer. Det hänvisas hit och dit. Med ditt förflutna som agronom, jobbat med produktionslogistik, jobbat med IT och nu håller på med hållbara system, så skulle jag säga att du är en väldigt nyfiken person. Var hittar du din inspiration? Har du någon, förutom den här boken som du har nämnt, Products That Last, finns det några andra böcker eller poddar eller någonting annat där du hittar inspiration som du vill passa på att tipsa om? De har ju en annan bok också som heter Products That Flow. De är farhästar, delvis de. Men framförallt, jag har halkat in på sån här massiv open online-kurs och gått några stycken som de ordnas av olika, om cirkulär ekonomi, av olika universitet. Och exempelvis på enda, eller flera stycken, det är deltagare från hela världen. Så på en kurs exempelvis diskuterar vi då förpackningar. Och då kan man liksom, i vissa länder då kan man ju svepa saker in i bananblad. Typ. Men i Sverige och Finland så har vi ju liksom papper och så här är ju våran förnyelsebar råvara. Men det ger ju liksom sånt här, de här kurserna ger ju lite distans att, lite från våran eget liv. Logistik är ju jätteglobalt. Väldigt många företag jobbar ju på väldigt många marknader. Jag har också läst en massa mock och det är ju precis som du säger fantastiskt, för man möter folk från alla, hela världen och får nya perspektiv på sin egen tillvaro och nya exempel på användningsområden för produkter till exempel. Ja, sen har jag ju en poddfavorit, det är Hjärta och Hjärna med Emma Frans och Maja Åström. De diskuterar, de tar ju, de kör ju högt och lågt allt möjligt. De tar ett par frågor och påståenden och sen tittar de, är det vetenskapligt bevisat eller inte? Och de är lite roliga, de spelar musik. Härligt, men då har vi fått en inblick i, boken heter alltså Cirkulär materialflöden i praktiken och den innehåller 12 tillämpningar på små och stora företag och är skriven av Lena Kossila som vi har med oss här. Stort tack Lena för intervjun. Givetvis så lägger vi alla länkar till böckerna och tipsen och innehållet i show notes så att ni också får del av det. Tack så jättemycket Lena. Tack så mycket, tack själv. Varmt tack för att du har valt att lyssna på Logistikpodden. Vi som gör den här podden heter Nina Modig och Per-Olof Arnäs. Du når oss jätteenkelt via våra profiler på LinkedIn. Du kan också nå själva podden via logistikpodden.se på Facebook, Instagram eller LinkedIn. Hör av dig, vi vill väldigt gärna veta vad just du skulle vilja höra i Logistikpodden i framtiden. Och på logistikpodden.se kan du också signa upp dig för vårt nyhetsbrev. Välkommen dit! Logistikpodden.